Roger, det är måndag igen. Tuff vecka resultatmässigt bakom er. Vad har ni pratat om idag? Vi har pratat om att vi behöver utveckla vårt spel med pucken nu. Vi är just nu inne i en sån period av säsongen där vi jobbar mycket med vårt försvarsspel och våran grundspel verkligen. Och jag tror att i min iver som coach att jobba hårt med att sätta den defensiva strukturen så kan det bli oftast blivit så att man också förstör lite grann killarnas förmåga av att spela offensiv ishockey. Så senaste matchen mot Timrå så tycker jag vi hamnar precis där när vi har jättedåligt passningsspel, hamnar mycket i hörnen och skapar inte de här heta offensiva chanserna som man behöver för att vinna en hockeymatch. Så det har vi både pratat mycket om och tränat på idag. Situationen som har blivit nu där ni har förlorat på hemmaplan, där ni tidigare har varit ganska så starka, hur hanterar ni den situationen? Men det är aldrig roligt. Är det någonting varken spelare eller ledare inte vill så är det förlora på hemmaplan. Och att dessutom som senast inte göra ett enda mål på hemmaplan så är det extra smärtsamt. Men jag kan inte fokusera så mycket på det utan jag fokuserar på spelet. Och jag tycker vi behöver spela bättre. Jag tycker vi spelade bättre på hemmaplan. Leksand hemma, Rögle hemma i början av säsongen och hade en frihet i vårt offensiva spel då som vi just nu inte har och behöver skapa en trygghet i gruppen där vi vågar lite mer offensivt samtidigt som vi håller oss till vårt defensiva grundspel. Nu väntar ju 3 bortamatcher i veckan, en tuff utmaning. Hur förbereder ni er? Nummer 1 fysiskt, att vi tränar inte riktigt lika hårt som vi brukar göra på måndagar så att lite kortare verksamhet. Se till att killarna får i sig nog med vätska, jättenoga med kosten och har beordrat alla att gå och lägga sig 9 ikväll så att de får bra med sömn.